Det är halt, väldigt halt. Vi har fått rapporter om att riksväg 40 som går ända fram till Landvetter, flygplatsen, där fastnar bilarna i en särskilt brant backe. Det är halt på vägarna runt om i Sverige. På E4 norr om Huskvarna har en lastbil med frukt och grönt vält över vägen. Och det är de växlande temperaturerna som ställer till problem i trafiken. Därför är det viktigt att vara extra vaksam under kvällningen. Ner över Götaland, södra delarna, där faller snön nu fortfarande under dagen. Kommer göra det under större delen av dagen faktiskt. Så här ligger vi, ligger vi runt nollgradigt och i backen så kan det nog stiga upp till plusgrader här under dagen. Vilket gör det att det kan frysa på lite senare sen under kvällen och natten. Så ger man sig ut i trafiken över södra Götaland ska man ta det försiktigt. Alltså det, det är jättesvårt just med halkbekämpning när det växlar mellan varma temperaturer och kalla temperaturer. Därför det blir som en isbark som är svår att få bort. Eh, och är det tillräckligt kallt, ja då biter inte saltet heller. Så att, eh, vandrar det fram och tillbaks, ja då vet vi att, att det, det finns alltid ögonblick, åtminstone på tidigt på morgonen eller eh, mot kvällningen där det blir helt enkelt halkfläckar, isfläckar, eh, på vägarna. och Det kan överraska rätt många. Riktigt än ska man inte sätta på sommardäcken. Men för dem som låter bilen stå hemma blir det en dag i solens tecken. Och de här enstaka molnflaken som vi ser här från mellansverige upp över södra Norrland, de blir nog väldigt få. Så på de flesta platser så möts man nog idag av en strålande vacker klarblå himmel. Även om det kan vara runt nollan eller enstaka minusgrader här.